Det går nog inte att säga någon specifik förare i år faktiskt, utan tidigare år kanske man kan ha gjort och haft lite favoriter, men som tävlingen ser ut nu och de som kör, alltså alla kan vinna en tävling i år. Det är roligt att det börjar bli så hög nivå att det är verkligen ett SM, det är bara toppförare, det är bara de bästa i hela landet. Vassast förare i startfältet blir nog svårt i år med tanke på hur många bra förare och många rutinerade förare som kommer tillbaka till serien, så svårt att säga specifik. Jag tror ändå att det är fler duktiga förare, men jag tror ingen kommer att ta över. Liksom så. Även om jag har tävlat på en internationell nivå så måste jag säga att det här är ändå någonstans inom den internationella nivån när man tittar till förarna. Det är många bra förare och sen är det många nya unga förare som man har sett. Jag var ju spotter åt Alfred Grimberg till exempel förra året och det finns talang där. Ja, man är väldigt pirrig, men det ska bli extremt kul att få köra världens startfält i år just när man går in på rookie-säsongen. Det är väldigt svårt tror jag, det är så många duktiga. Det blir ett jäkla kliv från semipro förra året. Alltså det är sjukt bra motstånd. Många mästare med, många gamla rävar har kommit. Riktigt kul för det de man såg när man började själv liksom. Ja, blandad förtjusning helt enkelt, så att vi kommer ju sikta mot toppen och göra det vi kan liksom. Samtidigt så står jag mycket inne att det är ett tufft startfält i år. Det finns många i det här startfältet som är livsfarliga. Det är så många som kan göra livet svårt för dem. Så jag tror inte vi kan säga någon som är tuffast faktiskt. Jag tror att det blir svårt att slå det framöver. Det här kommer nog vara det största året för svensk drifting.